Den ska till Jonas. Nu filmar jag. Okej, vi ska köra excentrisk träning. Vilket betyder att du ska, när muskeln sträcker ut så ska det vara tyngre. Så därför ska du i det här läget, för den här maskinen, gå ner med ett ben. Och sen gå upp, pressa ifrån med 2 ben. För det är muskelträning som är nära 6 ut. Vilka muskler? Quadriceps. Så du kan prova det. Så du ska pressa ifrån. Så nu ska du ha ett ben. Så du får sätta ett ben i mitten. Men... Mitten. Så, och så ska du ta bort höger. Nu ska du köpa ett ben. Linnea, du... Köpa ett ben. Det är här. Ja, men du måste... Det är för och sen så kör du ett ben ner. Hela vägen. Och så pressar du ifrån med 2 ben. Så nu får du ta ifrån med 2 ben. Och så gör du likadant. Börjar med ett ben. Och så pressar du ifrån. Bra! Jag filmar nu. Är det excentrisk träning? Ja, det är excentrisk träning. Alltså inte trycka upp, men att gå ner så här. Jag filmar. Det liksom dra bak axlarna. Okej, så då får jag här. Vi kommer dra upp med 2 ben. Du kommer dra upp med 2 ben. Och sen ska du släppa ner långsamt med 1 ben. Så om du börjar bara trycka upp med båda 2. Och sen släpper ena benet. Och sen långsamt ner med den. Och sen repeterar du igen. Så kan du få andra benet. Jag knäcker det. Och så fortsätter så. Där går excentrisk träning. Så du tränar på biceps. Men man ska ta varandra. Det är bra, Ali. Ska vi gå? Då tar bara ett steg fram. Bra. Vilka kommer in lite mer? Så. Har du börjat filma nu? Ja. Filmar du? Ja. Okej, fortsätt. Tänk på att vara stabil i knäna. Ja, men vingla inte kanske. Och inte för att ha knät rakt över. Bra. Bättre. Gör som helt sant. Ja, jag med. Men den här är ju, ja, vad ska jag säga? Va? Fortsätt. Stabil i bålen, bra. Alltid spänning i bålen. Inte ner i marken.